Ni tittar på Sveriges Television, kanal 1, där det nu är tid för Aktuellt tisdag. God afton, det här är Aktuellt ikväll. Gorbatjov lovar ökad respekt för mänskliga rättigheter i den nya Sovjetunionen. Men Sveriges utrikesminister Sten Andersson på besök i Moskva tror att det kommer att ta tid. En faders förtryck av sin familj. Författaren Sven Delblanc berättar i Aktuellt intervju om sin rosade memoarbok. Westerberg och Karlsson i duven på varann. Rösterna höjs i valrörelsens slutspurt. Och var tog kvinnofrågan vägen i valet? Ja, nu har i alla fall ett kvinnoparti bildats. Häftiga strider rapporteras ikväll från Georgien, där trupper har beskjutit huvudstaden Tshinvali i det tidigare autonoma området Sydossetien. Och läget förvärras hastigt, skriver nyhetsbyrån TASS ikväll. Sydossetien anser sig diskriminerade av den georgiske presidenten Gamsa Khurdias hårdföra nationalistiska politik, och protesterna i Georgiens huvudstad Tbilisi har blivit allt mer omfattande de senaste dagarna. Och dessa ökade etniska motsättningar i Sovjetunionen kommer samtidigt som president Gorbatjov idag i Moskva öppnade den europeiska säkerhetskonferensen om mänskliga rättigheter. Och där varnade han för att hela den europeiska samarbetsprocessen kan kollapsa om inte etniska och mänskliga rättigheter respekteras. Konferensen hålls i det ståtliga gamla riddarhuset, nu Unionernas hus, i centrala Moskva. Och avståndet från limousinerna till folket är lika långt idag som det var före militärkuppen. På den punkten har inget ändrat sig i president Gorbatjovs nya union. Наше общество, пережившее чудовищные репрессии сталинского режима, десятилетия произвола, особенно чувствительно к таким вещам. И еще, теперь хорошо знаем, недостаточно провозгласить права человека или заявить о приверженности всеобщей декларации на этот счет. Чтобы стать реальностью, права человека должны быть обеспечены законодательно и экономически. Men trots alla vackra ord på människorättskonferensen så är avståndet mellan ord och handling fortfarande långt, även i den nya Sovjetunionen. Och gamla människorättskämpar, de tvivlar på Gorbatjovs ord och de misstror de nya ledarna kring Boris Jeltsin. De här två männen till exempel. Den ene deltar sedan en vecka i en hungerstrejk mot sin egen borgmästare för det odemokratiska sätt på vilket han delar upp partiets beslagtagna egendomar. Как вы видите, даже права представителей власти абсолютно не защищены в этой стране. Что говорить уже о правах простых людей? Вот я сегодня был свидетелем, когда ехал на работу и говорил с людьми, которые были в районе вот, проводимой встречи СБСЕ, в районе этого помещения. На огромном расстоянии от этого здания поставлено милицейское оцепление. Люди, которые желают донести, так сказать, вот свои проблемы до участников этой конференции, не могут этого сделать. Хотя проблема эти десятилетиями не решается. Проблема людей, в общем-то, претендующих на признание их законного права. Кстати, вы не думаете, что эта конференция может дать основу для настоящего правозащиты в Союзе? Думаю, что во всяком случае, со стороны государственной власти, участвующие в этом люди, мало способны содействовать этому. Den andre satt inne 9 år under tidigare ledare. Nu spår han än dystrare tider. Именно в каких областях могут быть такие нарушения прав человека при новом руководстве? Ну, в первую очередь, это совершенно безоглядное насилие. Мы уже видели все эти годы, что действительно арестовывать, сажать в тюрьмы стали меньше, но убивать стали гораздо больше. И, к сожалению, у нас нет никаких оснований думать, что эта практика изменится или хотя бы даже сократится. Jag har talat idag med gamla människorättskämpar här som har suttit i fängelse för sin övertygelse och så vidare. De säger att det här är ord, vi har hört det förut från Gorbatjov, men det är långt till handling. Ja, det är svårt att säga det. Om man själv har haft lyckan att leva i en demokrati och lärt sig
en del spelregler som man betraktar som självklara, så det är svårt att fatta att andra inte betraktar dem som lika självklara, men de har ju aldrig levt efter de reglerna, så att det är nog lång väg att gå. Här tror jag att Sverige och andra demokratier har någonting att lära ut via erfarenhetsutbyte och personutbyte och besök och allt det här. Allt det här, det är det konferensen ska ta ställning till. Sten Andersson nämnde själv i sitt tal ikväll de krismekanismer och den ökade insyn som finns i tidigare dokument, men som nu måste stärkas och utsträckas över hela Europa. Det skulle vara ett stort misstag om man nu tror att man är inne i en situation där problemen är lösta. Tvärtom, den bild jag har fått nu under de samtal jag har fört, den gör mig ganska förskräckt. Det krävs en massiv hjälp utifrån, inte bara ekonomiskt utan också i form av kontakter, management och allt man kan lära ut. Och det kommer att ta tid. 1975 i Helsingfors. Den första konferensen om säkerhet och samarbete i Europa, ESK, hålls. Resultatet av mötet mellan de 35 länderna blir ett dokument som innehåller militära och ekonomiska överenskommelser, men också ett ställningstagande för mänskliga rättigheter. De 35, däribland Sovjetunionen, skriver under på att de kommer att respektera de grundläggande rättigheterna. Tanke, samvets, religions- och trosfrihet för alla, utan åtskillnad med hänsyn till ras, kön, språk eller religion. Men överenskommelsen var i det här läget mer politiskt och moraliskt än juridiskt bindande för det som skrev under. Något som 2 miljoner judar bosatta i Sovjetunionen 1975 var väl medvetna om. Men den tjänade som inspirationskälla för de människor som då kämpade för sina rättigheter. 1976 bildades Helsingforsgruppen i Moskva på initiativ av kärnfysikern Yuri Orlov. Den fick stöd av Nobelpristagaren Andrei Sacharov innan han förvisades till staden Gorki. Snart bildades andra Helsingforsgrupper runt om i Sovjet. De utsåg sig själva till att kontrollera att Helsingforsavtalet efterlevdes. Men redan 1977 arresterades de mest kända initiativtagarna. Orlov, Anatoly Sharansky och Alexander Ginzburg. De dömdes till hårda fängelsestraff och förvisades till Gulag-arkipelagen. De och tusentals andra satt i straffläger för att de utövat sin religion, för att de försökt lämna landet eller för att de uttryckt sina politiska åsikter. Varje gång ett västland protesterade fick de beskedet att de inte skulle blanda sig i Sovjetstatens inre angelägenheter. Men 1986 släpptes dissidenten Anatoly Sharansky vid en utväxling i Berlin. Han vandrade över Glinikibron tillsammans med 4 spioner. I Israel mottogs Sharansky som den förlorade sonen vid klagomuren i Jerusalem. Och det var början till större respekt för mänskliga rättigheter i Sovjet. Mikhail Gorbachev blev motor i den process mot öppenhet och demokratisering som startades. Я даже думаю, что вот я это уже говорил, когда встречался с послами 35 стран, что вот даже этот принцип невмешательства во внутренние дела, который мы иногда доводили, так сказать, до абсурда, и которым нередко, вы помните, ссылкой на него прикрывали, в общем-то, безобразие, которое чинилось в нашей стране. Вот. И он уже не перестанет быть таким идолом, и мы будем... Следuje principom становления общеевропейского дома. I Moskva idag var det internationell debut, inte bara för Estland, Lettland och Litauen. Det var också debut för det nya Sovjetunionen, det som nu strävar efter att bli inlemmat i den internationella politiska, ekonomiska och sociala gemenskapen. Sovjetunionen vill i fortsättningen bli betraktat som ett normalt civilt land med en rättsstats uppfattningar om respekt för mänskliga rättigheter. Om Sovjetunionen ska lyckas komma med i västvärldens gemenskap beror naturligtvis i första hand på sovjetmedborgarna själva. Men framgången är också beroende av att västvärlden bjuder till när det nya Sovjet säger "Vi vill vara med er". Att Sovjetunionen är i grunden förändrat bevisades idag när Sergej Kovaljov dök upp som medordförande i den sovjetiska delegationen.
Kavaljov var på 70-talet dissident och nära medarbetare till Alexander Solzhenitsyn och senare lägerfånge. Och det bevisades också av att Sovjetunionen nu har övergett principen om att väst inte får blanda sig i sovjetiska inre angelägenheter genom kritik av interna förhållanden i landet. Nu vill istället det nya Sovjetunionen att väst ska blanda sig i, att väst ska bidra med både expertis och pengar till omvandlingen av Sovjetunionen. Idag sa Gorbatjov att västvärlden måste inse att det ligger i dess eget intresse att inte svika när Sovjet ber om hjälp. Mm. När det gäller interna förhållanden i Sovjet och de mänskliga rättigheterna, visst finns det väl fortfarande politiska fångar i Sovjet? Ja, det är viktigt att komma ihåg det och att komma ihåg att det är långt kvar trots allt. Människorättsorganisationer i väst säger att det finns ett hundratal politiska fångar och ett okänt antal människor fortfarande inspärrade på mentalsjukhus av politiska skäl. Läget i Georgien som vi började med, vad kan det komma att innebära? Ja, det är också en oroande tendens att det i en del av de här nya självständiga republikerna finns tendenser till dålig respekt för de mänskliga rättigheterna. Det finns mycket lite av tolerans för politiska oliktänkande i Georgien just. En amerikansk senator i Moskva sa idag att det finns kanske 87 politiska fångar i Georgien just nu. Och det hör vi inte så ofta talas om. Tack Stig. Ett barns upplevelse av en mycket hård fader, förtryck på mikroplanet skulle man kanske kunna säga. Det är temat i författaren Sven Delblancs memoarbok Livets ax som just har kommit ut. Det är en bok som har väckt ett ovanligt stort intresse och på 2 veckor sålts i 17 000 exemplar. Det är väldigt mycket det för att vara skönlitteratur. Aktuellt har besökt Sven Delblanc i hans hem i Uppsala för att tala om boken och om livets villkor. Fadern hade givit honom en bild av Gud. Barndomen en bild av livets villkor. Att leva som bödel när man mäktade, som offer när man måste. Bara kärlekens blommande träd i skogen stod kvar som en gåta i denna klara och kalla bild av livet. Om denna blomning måste han vittna innan slutligen bara tystnaden återstod. De sista raderna ur Livets ax, en bok som till stor del handlar om en sträng far som slår djur och människor, och barnets vän ser när fadern misshandlar modern. En rygg. En väldigt fruktansvärd och uppslitande konflikt, och man känner en väldig maktlöshet. Man får ofta egna skuldkänslor själv, men grubblar över om man själv är medskyldig i det här förskräckliga uppdraget. Det är nästan för pinsamt för att beskriva, men det där är verkligen sådant som jag tror att barnpsykologer och andra måste ta tag i med hårdhänder och försöka hjälpa barnen. En bild ur Sven Delblancs fotoalbum. Han själv som baby, buren av en stolt fader. Min bild av min egen fader var ett exempel på livets tragiska komplikationer. Att det var en människa som själv var oerhört drabbad av livet. Och slagen, misshandlad och krossad, och han kunde inte riktigt finna ett sätt att hantera sin olycka. Så att hans bitterhet gick ut över oss som var svaga och hjälplösa. Såg du ingenting försonande hos honom? Han hade drag som påminner om mig själv. Vad då för drag? Han hade berättartalangen, han hade en stor språklig begåvning. Han kunde berätta oerhört underhållande och roligt. Det här lite groteska och humoristiska draget som jag ibland kan släppa loss, det hade pappa i hög grad. Att leva som bödel när man mäktade, som offer när man måste. Ja, det är verkligen pessimistiskt. Men som du själv har sett så försöker jag revidera den där pessimismen genom att jag erkänner att det finns en paradoxal egendomlig
kärlek och godhet i människolivet som inte ens en pessimist som jag kan förneka. Det finns ett synopsis till en fortsättning på boken Livets ax, men Sven Delblanc vet inte om han kommer att orka skriva färdigt. Han har just kommit hem från en cellgiftsbehandling mot sin skelettcancer. När han skrev Livets ax hade han ont i kroppen utan att veta att det var cancer, och han tror att smärtorna färgade den mörka tonen i boken. Han talar också om livsåskådning och om Gud. I den här boken tror jag närmast ordet Gud fungerar som en symbol just för våra mänskliga livsvillkor, som jag sa tidigare. Som är hårda? Ja, de är stränga. En sträng Gud och ett hårt öde har vi på jorden. Men inte bara det? Nej, annars skulle vi inte orka med särskilt länge till. Då skulle vi som lämlar kasta oss ut stupet. I Aktuellt ikväll också detta. Det mystiska mönstren i säden har de fått sin förklaring nu. Det har blivit helt på tok, tror jag. Där kom de mönstren. Men det här är mannen som vill stryka alla svenskar på valsedlarna. Invandrarna ska få större inflytande, tycker han. Men först har vi nyheter från svensk arbetsmarknad. Flygbolaget SAS hotar med massavskedanden om inte piloterna går med på att jobba mer för samma lön. Bakgrunden till det är företagets ekonomiska kris. SAS-ledningen hotar också att lägga ner en rad flyglinjer om inte parterna kommer överens. SAS gick med förlust första halvåret i år. Därför ska de nu spara 3 miljarder kronor de närmaste åren. Det ska de bland annat göra genom att de anställda jobbar mer för samma lön. SAS uppger idag att 30 av de 38 fackförbunden har gått med på nedskärningarna. Men piloterna säger nej. Vi anser att vi har varit lojala. Vi anser att vi har tagit vår del av besparingarna. Om piloterna inte går med på kraven hotar SAS med att lägga ner flyglinjer. Chicago, Sao Paulo och Toronto har nämnts. Och då skulle ytterligare omkring 100 piloter förlora sina jobb. Det är en katastrof för den enskilde medlemmen och hans familj, självklart. Vad tror du de tycker om att ni inte backar i kraven på grund av det här hotet? Jag tror kanske att medlemmarna förstår detta ganska väl. Därför att även om vi backar i våra krav så är det ingenting som hindrar att de här medlemmarna blir uppsagda om 3-4 månader. Vi styr inte över utvecklingen i alla fall. Piloterna har gått med på att frysa sina löner nästa år. Men de vill inte arbeta mer för samma lön. De tycker att deras höga löner är motiverade. SAS har kallat pilotföreningarna till informationsmöte på måndag. Posten behöver minska antalet anställda med minst 10 000 personer under de närmaste 3 åren. Orsaken är att posten har fått mindre att göra. Det skickas färre försändelser och antalet besök på postkontoren minskar. En stor del av postens verksamhet har tagits över av telefoner, telefaxar och datorer. Stämningen mellan tv-konkurrenterna Stenbeck bakom bolaget M3 och Wallenberg med TV4 hårdnar. Inför regeringsbeslutet på torsdag om vem som får den nya kanalen hävdar nu Jan Stenbeck att kvällstidningarnas antydningar om att hans koncern skulle vara i gungning baserat på anonyma värderingar är stenkastning från Wallenbergbolaget Investor Providentia. Bolaget nekar till anklagelserna. Oavsett om regeringen kan komma till ett bindande beslut om vem som ska få koncessionen före nästa sommar eller inte, så har Televerket i alla fall planer på att ha byggt ut det nya sändningsnätet i juli 1992. Då ska 70% av svenskarna kunna se den tredje markbaserade kanalen. När opinionsinstitutet SIFO hämtat sig från alla valprognoser nu i höst ska institutet etablera sig i Karlskrona. 75 nya jobb blir det nästa år enligt Radio Blekinge. Författaren Åke Holmberg har avlidit 84 år gammal. Han är mest känd för böckerna om mästerdetektiven Ture Sventon och Ville Vessla. Det var 1948 som Åke Holmberg skrev sin första historia, den om privatdetektiven som inte kunde säga S. 5 dagar kvar till valet och nu trappas ordkriget mellan partierna upp ytterligare. Tonläget skruvas upp i debatten med nya beskyllningar och motbeskyllningar.
Idag påstod till exempel folkpartiledaren Bengt Westerberg att Socialdemokraterna satsar 25 miljoner kronor på att sprida falsk propaganda. Och statsminister Ingvar Carlsson slår tillbaka. Ja, hej, det här är Bengt Westerberg, ledare för Folkpartiet Liberalerna. Tidigare har Bengt Westerberg talat om att Ingvar Carlsson sitter på ljugarbänken och att Socialdemokraterna sprider medvetna lögner. Ingvar Carlsson har krävt att Westerberg tar tillbaka sina kraftuttryck och ber om ursäkt. Men folkpartiledaren här på snabblunch i samband med valturnén i Västsverige backar inte en tum. Istället trappar han idag upp ordkriget ytterligare. Med miljoner efter miljoner i propagandapengar går man ut och sprider detta trots att det inte är sant. Vi har inte de där 25 miljonerna som Socialdemokraterna sätter in för att sprida falska uppgifter. Sakfrågan som ofta hamnar i skymundan när tonläget i debatten skruvas upp gäller här bostadspolitiken. Det Westerberg är upprörd över är att Socialdemokraterna påstår att Folkpartiet vill införa marknadshyror och slopa bostadssubventionerna. Det här är ju en skendebatt vars enda syfte är att slippa debatt om den ökande arbetslösheten och den faktiska innebörden av deras egen bostadspolitik. Det är inte så att du tar till det här grövre artilleriet nu för att dölja att du egentligen själv är på reträtt i bostadsfrågan. Att du är på väg att fly bort från marknadshyror därför att du inser att det är ingen bra valfråga att gå till val på högre hyror. Nej då, vi har haft precis samma bostadspolitik hela tiden. På stora delar av i Sverige så är marknadshyror och bruksvärdeshyror ungefär samma sak eller precis samma sak. Ni vill ha mer marknadsanpassade hyror men ni vill inte prata högt om det? Jo, vi talar högt om det. Vi redovisar ju vår politik. Om du har till exempel ett område där det finns många tomma lägenheter så tycker vi att det är orimligt att man håller uppe hyrorna i ett sådant område. Utan det är bättre att hyrorna får sjunka och det är ju i så fall ett uttryck för en marknadsanpassning. Med 5 dagar kvar till valet och med den här snabba upptrappningen av ordkriget kan man fråga var det ska sluta och framförallt hur väljarna påverkas. Ja, alltså jag tror att väljarna ändå har förståelse för att om någon sprider lögnaktig information att vi talar om som det är. Och vi beklagar att det är så. Vi har inte önskat den stilen. Vi har inte spridit några lögner eller några falska påståenden om våra politiska motståndare. Utan vi har försökt att diskutera de sakliga förslag som har varit uppe i valrörelsen. Men när Socialdemokraterna lägger ner 25 miljoner kronor om nu uppgifterna i tidningarna är riktiga på att sprida felaktiga uppgifter om vår politik, då tvingas vi naturligtvis ta i lite med kraftord för att dementera de här påståendena. Bengt Westerberg säger att Socialdemokraterna nu spenderar miljoner på att sprida falsk propaganda den sista veckan före valet. Jag har lyssnat själv på radio där det klart framgår att Bengt Westerberg har sagt i våras att man vill ha en utveckling mot marknadshyror. Han har förnekat att han har sagt det tidigare och då får lyssnarna själva avgöra vem som har rätt, jag eller Bengt Westerberg. Skillnaden mellan Bengt Westerberg och mig är att jag försöker hålla en sakdebatt. Han försöker blockera en sakdebatt genom att kalla bostadsministern för Lönnqvist och mig för att sitta på ljugarbänken. Bengt Westerberg kommer att ångra de här uttalandena. Det nämns 25 miljoner för sista veckans annonskampanj. Nej. Men faktiskt, jag driver en valkampanj. Vill du ha reda på det för att vända dig till partikassören? Han kan säkert ge exakt information om detta. Hela den borgerliga pressen, 80% har de mot våra 15. Ja, de har mer än 80%. Och i riksdagens slutdebatten så kommer vi att vara 2 debattörer mot 7. Från oppositionens sida. Inte är det så att vi har ett övertag från Socialdemokraterna när det gäller massmedia, när det gäller den delen. Vi litar på våra valarbetare. Det är som vanligt vad vi får räkna med. Och även om det inte handlar om 25 miljoner så spenderar partierna den här veckan stora pengar på att få ut sitt budskap. Socialdemokraterna satsar omkring 3 miljoner kronor bland annat på att skicka ut ett handskrivet brev till hushållen från Ingvar Carlsson. Och Moderaterna kommer med nya annonser som tillsammans med Carl Bildts resor i landet kostar omkring 1 miljon. Hur mycket Folkpartiet betalar till valspurten har inte gått att få fram. Politikerna struntar i våra frågor, det sa en invandrare i Aktuellt igår apropå det låga valdeltagandet bland utländska medborgare som har rösträtt i kommun- och landstingsvalen. Flyktingpolitik har förvisso diskuterats i valrörelsen men invandrarfrågor är inte riktigt samma sak. Och nu kommer reaktionerna på politikernas tystnad. Bland annat har ett nytt invandrarparti bildats. Det finns cirka 500 000 röstberättigade invandrare i Sverige. Och med något undantag har det varit ganska tyst om dem i valrörelsen. Istället för att ge folk bidrag så ge dem lån när de kommer hit. Det får de göra. Ja, men inför det konsekvent. Men det är ju rakt igenom.
Jag vill bara säga det, vår modell är så att det verkligen är så, för att rasismen... Jo, men det är ju modellen jag kommer på. Ja. Men de flesta invandrare är inte flyktingar och saknar helt andra frågor i valdebatten. Hemspråksundervisningen till exempel. Me suomalaiset olemme päättäneet tehdä näistä semmoiset protestivaalit. Millä tavalla? Sillä tavalla, että me äänestämme vain suomalaisia ehdokkaita näissä vaaleissa, niin valtiollisissa kuin kunnallissakin vaaleissa. Vaalisetelistä pyyhimme yli kaikki ruotsalaiset nimet ja jätämme vain suomalaiset nimet. Minkä vuoksi te tämän teette? Tämä viimeaikainen koulumaailman riitely tai sanotaanko päätöstentekijöiden väärinkäytökset ovat johtaneet tähän, että meidän täytyy jollain tavalla osoittaa, että me olemme olemassa. Det var på 70-talet som de stora invandrarreformerna kom till. Bland annat rätten för invandrarbarn till 1-2 timmars hemspråksundervisning varje vecka. En annan reform var rösträttsreformen som ger utländska medborgare rösträtt i kommun- och landstingsval om de varit bosatta i Sverige minst 3 år. Socialdemokraternas planer att så småningom utvidga rösträtten till riksdagsval utreddes i god ordning men försvann så småningom från dagordningen. I Sollentuna utanför Stockholm har några unga svenskar och invandrare bildat ett invandrarparti. Partiet är så färskt att man inte hunnit få fram sina valsedlar ännu. Men tanken är att bryta tystnaden kring bland annat rösträttsfrågan och frågor som rasism och diskriminering. Att bilda ett eget parti, det tror jag inte att ni kommer kanske nå mycket längre med det. Men jag tycker det är bättre om ni stöttar vår politik för invandrarna. Sverige är ett bra land. Vi bara tycker att det kan bli ännu bättre. Vilka ska göra det ännu bättre då? Har du några förslag? Ja, vi tillsammans allihopa. Ja. Vad skulle hända om kvinnorna vinner valet på söndag? Idag presenterade TCO en rapportbok som bygger på ett antal jämställdhetsseminarier. Och där leker man med tanken hur annorlunda skulle politiken bli om kvinnorna hade makten. Så här har det sett ut i talarstolarna under valrörelsen. Män och åter män. Kvinnor och kvinnofrågor har knappt syns till alls. Och det finns de som tröttnat. Den här valrörelsen och den avsaknad av, inte bara av kvinnofrågor utan också av kvinnor i valrörelsen, att den kommer möjligen att bidra till att fler kvinnor börjar fundera på om det inte är dags för att starta ett kvinnoparti. Men själv så har jag egentligen varit motståndare till det tidigare. Det som gör att du ändå har börjat fundera på att det kanske kunde vara en möjlighet. Det är att jag faktiskt är jättetrött på att se och höra de här gubbarna som inte har haft någon idé sedan Eldkvarn brann. Och det finns på något sätt inga visioner om ett roligare och bättre sätt att leva, utan det är plånboksfrågor. TCO har i ett års tid drivit jämställdhetsseminarier i frågor som arbetstidsförkortning, den offentliga sektorns förnyelse och lika lön för lika arbete. Kvinnorörelsens gamla frågor som fortfarande är lika aktuella. På TCO har man lekt med tanken om vad som skulle kunna hända om kvinnorna tog makten i valet på söndag. När man för ett jämställt samhälle så måste man ju ha en rättvisare fördelning av det betalda och obetalda arbetet. Och det kan man inte få på annat sätt än att man kortar arbetstiden. Så 6-timmarsdagen är egentligen den mest brännande frågan, tror du, för ett kvinnoparti? Det är en viktig fråga för att anpassa arbetslivet till att både kvinnor och män arbetar och ska få göra det på rättvisa villkor. Men sen finns det andra som är kanske ännu viktigare, att tänka på miljön. Jag tror att kvinnor är mindre tålmodiga, mindre benägna att kompromissa med det som brukar kallas ekonomisk rationalitet. Jag tror man skulle driva en radikalare miljöpolitik. Faktum är att det redan finns ett kvinnoparti. Här i lokalen på Södermalm i Stockholm förbereds slutspurten i valkampen. Kvinnopartiet ställer upp i riksdagsvalet med egna listor för första gången. Partiet verkar främst för ett samhälle där hälften av tillgångarna, massmedierna och makten innehas av kvinnor. Andra viktiga frågor för kvinnopartiet är 6 timmars arbetsdag och att ett särskilt kvinnodepartement inrättas. Vi har i det längsta trott att det skulle gå att samarbeta med männen, att de skulle vara intresserade att ta upp våra villkor. Men vi har insett att det är de inte. Därför att samarbetet med män, det blir alltså på deras villkor, därför att vi inte har någon makt att sätta bakom. Och vi tror att det enda sättet att skaffa oss det är helt enkelt att gå ihop kvinnor. Och
Bland annat Pillar Kvinnoparti då, som vi har gjort. Men tar inte de etablerade partierna upp kvinnofrågor på allvar? Ja, de låtsas att de gör det, men de tar det inte på allvar. Helena Olion svarar fort. Och samtidigt som Socialdemokraterna nu slutspurtar i valrörelsen så förbereder man sig i regeringskansliet för fullt för ett regimskifte. Just nu tas informationsmaterial fram till de många nya regeringstjänstemän som måste anställas om det blir en borgerlig valseger. Och likaså utreds det hur många av de politiskt tillsatta som inte har något jobb att återvända till om regeringen avgår. Medan den socialdemokratiska partiledningen nu sätter allt på ett kort i valrörelsens slutskede pågår förberedelserna för regimskifte i regeringskansliet. Rosenbad i Stockholm är inte bara basen för regeringens politiska arbete utan också arbetsplats för 3500 tjänstemän, UD inräknat. Och runt om i de olika departementen pågår nu en kartläggning av hur många av de politiskt tillsatta tjänstemännen som blir av med jobben om Socialdemokraterna förlorar regeringsmakten. Totalt handlar det om mellan 120 och 150 tjänstemän som statssekreterare, informatörer och talskrivare. Och vad kartläggningen nu ska visa är om de politiskt tillsatta har något jobb att återvända till om regeringen avgår eller om tjänstemännen kommer att begära avgångsvederlag i de 6 månader som anställningsavtalen medger. Samtidigt har den administrativa ledningen i regeringskansliet just färdigställt en ny grundinstruktion till nyanställda. Blir det regimskifte ska de nya tjänstemännen snabbt kunna sätta sig in i vad regeringsarbetet innebär. Materialet ligger just nu färdigt för tryckning. Så medan partiledaren Ingvar Carlsson nu hårdlanseras de sista dagarna inför riksdagsvalet på söndag i förhoppningen att övertyga de osäkra, så är allting i regeringskansliet klart för regimskifte. Detta sägs dock inte officiellt. I regeringens förvaltningskontor betecknas processen nu som sedvanlig personalpolitik. Så har det varit val i Norge. Socialdemokraterna tog sin största förlust sedan kriget och EG-motståndarna blev valets klara vinnare. Det handlar om kommunalvalen i Norge som genomfördes igår. Arbeiderpartiet backade 5,4 procentenheter till 30,5%. Centerpartiet och Socialistisk Vänsterparti som är emot ett EG-medlemskap fördubblade däremot nästan sina röstandelar till 12,1 respektive 12,2%. Och i Sverige säger vänsterledaren Lars Werner att Arbeiderpartiets valresultat är uppseendeväckande. Ingvar Carlsson tycker att det är märkligt att Arbeiderpartiet inte fått någon uppskattning från väljarna när man tagit ansvar efter en borgerliga regering som sprack. Moderatledaren Carl Bildt anser att valutslaget var väntat. Och Socialdemokraterna i Finland har gjort en totalvändning i EG-frågan. Partiordföranden Pertti Paasio krävde idag att regeringen redan nästa vår fattar beslut om att ansöka om EG-medlemskap. Anledningen är att Paasio är rädd för att dörren till EG snart kan slå igen. I Sydafrika fortsätter våldet i de svarta kåkstäderna. Bara i natt dödades ytterligare 11 människor, de flesta vid sammanstötningar utanför Johannesburg. Under de 2 senaste dygnen har därmed 69 människor mist livet i bråk mellan rivaliserande svarta grupper. Nya hårda strider krävde minst 14 dödsoffer idag runt den kroatiska staden Osijek, staden i centrum i östra Kroatien där kampen förs mellan kroater som vill bevara republikens gränser och serber som med stöd av federal militär vill föra över delar av Kroatien till Serbien. Under striderna föll ett 40-tal granater över Osijek som också besköts med kulsprutor enligt den kroatiska radion. Belgradradion uppgav att 3 serber dödats runt Osijek och strider rapporteras dessutom från andra delar av Kroatien. Det omstridda kärnkraftverket Greifswald i norra Tyskland ska stängas. Ingen av anläggningens reaktorer ska någonsin tas i bruk igen. Det här meddelade Tysklands miljöminister Klaus Töpfer idag. Och så har en ny biltillverkare i Göteborg, alltså inte Volvo, presenterat sin nya produkt för en större publik. Okay,
Det är Göteborgsföretaget Clean Air Transport som idag kunde visa upp det första exemplaret av sin elbil på den prestigefyllda motormässan i Frankfurt. I konkurrens med företag från hela världen har den här bilen blivit den som myndigheterna i Los Angeles har beslutat satsa på i sitt mycket omfattande miljöprogram. Inte ens de amerikanska jättekoncernerna har lyckats producera en bil som Los Angeles godkände. 7 miljoner dollar har Clean Air Transport fått nu för att utveckla bilen så att 10 000 bilar ska kunna levereras fram till 1995. Det har skrivits böcker om dem. Folk har utnämnt sig till experter på dem och förklaringarna till deras existens har varit otaliga. Men nu är frågan om vi inte har fått den definitiva lösningen på gåtan med de mystiska mönstren i engelska sädesfält. Somliga tror att cirklarna har orsakats av elektromagnetiska virvelvindar. Andra håller på besök från yttre rymden. Men den senaste förklaringen är att det hela är en jättebluff. Med träplankor fastsurrade runt fötterna har två män i 60-årsåldern pressat ner sädesstråna. Och med ett särskilt sikte i mössan har den geometriska exaktheten ordnats. We wanted to make the UFO society think that a UFO had landed, you see. And after a few years they didn't know whether to believe it or not. And as the years rolled by we started doing certain patterns. And as you see today we've got quite complicated in them. At certain times of your life you love to take somebody for a ride, don't you? If it's not doing any harm. And I didn't see it doing any harm. Men bluffmakarna har gjort många förbaskade, inte minst de bönder som tjänat pengar på cirklarna. Och två självutnämnda experter som skrivit böcker om cirkelfenomenen hävdar att förklaringen inte håller. This here you see, it's not consistent at all with a genuine phenomenon. There are such things as genuine phenomena in crop circles and pictograms as we call them. This is a hoax and it is easy for us to see that it is a hoax. Och nog måste de båda männen fått ligga i. Förra året rapporterades 700 cirklar i England. Being Englishman, to be in an English cornfield in the middle of summer, midnight or 2 o'clock in the morning, is some... The majority of people wouldn't know what we were talking. Absolutely beautiful. There's no traffic, there's no human beings, there's no nothing. There's a full moon in the sky. Lovely starry night. With your cheese rolls and your beer, what's better? Det låter som rötmånad. Men det är höst, eller hur, Ronny? Ja, det är det verkligen. I morgonbitti så blir det regn i mellersta Norrland men uppehåll och molnigt i övriga landet. Ska vi se vad den kartan tog vägen, där var den ja. Sydsverige får 10 grader, mellersta 5 och det blir nära 0 i norr. Vinden i Götaland och Svealand blåser frisk från väster. Under eftermiddagen drar regnet bort och den friska vinden nord till nordväst breder ut sig över landet. Moln och regn i Götaland och Svealand. 11-15 grader i Sydsverige, 5-10 i mellersta och 5 i norra. På torsdag fortsätter blåsten. Frisk nordvästlig vind blir det i hela landet. Och dessutom så kan vi räkna med växlande molnighet och regnskurar.